Karl, hur kör vi med den här nu då? Det är ganska enkelt. Ja. På med strömmen. Ja. Sen tar man fram. Ja. Nu ser man här att man har spänning. Snyggt. Man behöver inte använda kopplingen. Man kan ha växeln i på trean till exempel. Ja. Och det är bra för kopplingen sitter, funkar faktiskt inte så bra. Nej. Och sen är det bara att släppa bromsen och trycka på den så kallade gaspedalen. Då är vi i Klassikers garage här och ska kika lite grann på en Mars 2 Electric som man har haft som projektbil men som nu ska säljas då via oss på Bilweb Auctions här. Här har vi Björn och Karl från Klassiker. Hörrni boys, kan ni berätta lite grann om den här fina bilen, historiken och ja, vad ni har gjort med den? Ja, man kanske, en del kanske ser att det från början är en Renault 10 som 1968 konverterades till elbil i USA. Det var en av 45 byggda så här som ett kallat för Mars 2 Electric. Och det var en uppfinnare och batteriexpert som hette Robert R. Aronson som gjorde det här som ett stort projekt. Och han lyckades med några grejer som ingen hade lyckats med tidigare vad gäller elbilar. Dels fick han en skaplig räckvidd mellan 11 och 19 mil på den här bilen. Och han byggde också upp ett laddnätverk liknande det som Tesla har idag med superchargers. Han gjorde ett experiment mellan Detroit och Chicago där han satte upp laddstolpar, så att säga, snabbladdare. Ja, tillsammans med hotellkedjan Holiday Inn. Så att man skulle kunna stanna där och kanske ta en fika eller äta eller bo över natten om man ville. Men det tog alltså ungefär 45 minuter att ladda upp till 80%. Så att det är ju nästan siffror som vi är vana av från idag. Men det var redan då 68. Så det var ju tänkt att det här skulle vara ett nytt sätt att åka bil och framförallt tanka bil med ström helt enkelt. En enda bil såldes till Europa och det är den här. Den köptes av Vattenfall 1968, för de hade fastnat för det här med de här siffrorna. De hade ju startat lite kärnkraftverk och grejer, så de ville ju gärna sälja el. Precis, nej, men just kärnkraften var ju superaktuell då. Och man förstod att det skulle finnas gott om elektricitet i Sverige. Och det är klart, kunde man sälja det som bilbränsle också så var det ju toppen. Precis. Så det var ett test från 68 och några år in på 70-talet. Ja, nästan 10 år hade de den här i sin tjänst och de körde ungefär 1600 mil med den. De upptäckte ganska snabbt att dels så var det ju, den var ju väldigt tung. Det var 20 stycken batterier, 10 fram och 10 bak. Och den här motorn då på 15 kilowatt. Nej, 12 kilowatt, 15 hästkrafter. Precis. Där bak, som satt på originalväxlådan, den orkade inte, var inte jättestark. Så var ganska långsam och den, om det var kallt så tappade batterierna kraft. Det var en av de stora minusposterna att den här räckvidden som var rätt schysst ändå, under goda förutsättningar, den sjönk ordentligt i dåligt väder. Mm. Dessutom så, den här bilen har ju växellådan kvar, så det var ju tänkt att man skulle växla sig igenom alla växlarna för att få ut det mesta av batterierna. Och körde man inte riktigt som man skulle så tappade man också i räckvidd. Precis. Mm. Men sen, hur hamnade den hos Klassiker? Jo, vi köpte den för några år sedan på auktion faktiskt. Dock inte Bilweb Auctions. På amerikanska eBay kom den ut, fast den stod i Falun. Och det var den ägare som köpte den av FFV, Förenade Försvarsverken, eller vad heter det? Ja, jag är osäker på det. Ja, i alla fall Kronbil kallades det.
Han köpte 1979 utav dem på anbud och hade haft den sedan dess. Och han var elbilsintresserad och körde lite grann med den i början, men sen blev den stående. Att den stod i 40 år någonting. Och när vi tog hand om den då så fanns det inga batterier kvar i den. Däremot så fungerade elmotorn. Samma kol som i en svets. Och vi bestämde oss för att få fart på den, och då satte vi dit vanliga fritidsbatterier i den, 8 stycken, bara för att få snurr på den. Ja, men visst, för att kunna köra den och se om det var, alltså det finns ju bromsar och annat som vi ville kolla att det skulle funka så när vi gjorde ordning. Och planen var ju också att få den genom en bilbesiktning, få den godkänd. Mm. Så att fritidsbatterierna gjorde tricket där. Med lite reducerad effekt. Det var inte lika mycket kräm som de här originalbatterierna i blykobolt. Men ska vi kika lite grann under den här huven? Ja, här är första huven då. Här satt det då 10 stycken 6-voltsbatterier på 250 ampere timmar styck. Plus ett servicebatteri på 12 volt för det vanliga med belysning och sådana saker. Nu har vi alltså satt 4 stycken 12-voltsbatterier här. Vi har... Det här är också en laddare då för de här originalbatterierna. Den funkar inte längre. Och en bensinvärmare fanns det där också. Så det var lite bensin. Den har vi inte heller provat. Kanske bäst. Kanske bäst. Och, men vi har inte förstört någonting genom att sätta in de här extra batterierna. Utan allting finns kvar, så man kan då... fortsätta med och skaffa riktigt liksom passande batterier och fortsätta här. Vi tycker att det har varit roligt att behålla bilen, den här tekniken, för det är helt elektromekanisk teknik. Det finns inga mikroprocessorer eller någonting sånt här i den här. Och det här är en elbil från 68. Det finns många som konverterar gamla bilar till elbilar idag med moderna batterier och motorer och så. Det tyckte inte vi var speciellt spännande med den här bilen, men det här är ändå ett tidsdokument. Ja, verkligen. Det är en originalbil och dessutom en av väldigt få byggda. Mm. Och så vitt vi vet den enda som kom över Atlanten till Sverige, till Europa också överhuvudtaget. Så därför så ville vi bevara så mycket som möjligt. Mm. Och se till att den som vill kan faktiskt gå tillbaka om man skaffar originaltyp av batterier och göra den helt original. Mm. Om det är det man känner för. Trevligt. Kan vi titta in i bilen lite grann här? Ska vi smyga förbi lite grann här? Oops. Här är det då, förutom lite extra instrument som är några stycken, så är det ju en Renault 10 helt enkelt. Ja, precis. Det är det. Och det är original inredning. Det är originalstolar fram. Ja. Den här är ju då en USA-spesad Renault 10, så den är ju lite annorlunda än de som kom till Sverige, så nu har lite de här extra stötfångarna, lite annan klädsel och sådär. Ja. Bakrattet har vi klätt om. Just det. Så att det är för att det hade försvunnit någonstans på vägen. Ja. Så har vi hittat ett ersättning. Och sen... Vi smyger oss lite bakåt här. Electric, fint här. Bilen är ju i slitet skick. Den har ju... man ser ju att den har varit med ett tag. Vi har koncentrerat oss på det mekaniska helt enkelt. Ja, just det. Men den har ju alltså då gått igenom besiktningen. Just det. Och den är alltså besiktigad och körklar. Jajamensan. Precis. Mm. Och besiktigad för alltid då, eftersom det är en 68. Just det. Och här då sitter den här motorn på 12 kW. Och dessutom så finns det då en generator som har tänkt att den ska regenerera ström vid motorbroms. Så det var ganska avancerat redan då. Absolut. Och åter här har vi 4 stycken 12-voltsbatterier och vi laddar då alltihopa med en sladd som går till alla de här 4 laddarna. Precis, 4 stycken vanliga batteriladdare till fritidsbatterierna och en laddare till det här 12-voltsbatteriet som sköter belysning och signalen och så vidare. Just det. Och allting går på en gång, man kan sticka in den i en vanligt vägguttag. Ja, tar några timmar. Och sen naturligtvis när det är en amerikansk bil så ska det vara lite reservhjulet bakpå här, lite fräckt. Ja, det var ju tvunget eftersom det inte fanns plats för något reservhjul eftersom det var fyllt med batterier överallt. Absolut. Så det finns ju ingen... Bilen vägde alltså en tjänstevikt på 1950 kilo med de här batterierna. Mm. Och lastvikten var noll. Ja. Så
att ja, det står i registreringsbeviset att den får bara köras av experter. Ja. Okej, okay. Vi stänger huvudet och får se lite grann nu. Ja, men jag tackar er, vad trevligt. Och nu ska vi som sagt försöka sälja den här på auktion. Det ska bli spännande. Vi hoppas på en bra budgivning. Vi hoppas också att vi kanske får följa nästa ägares grejer med den här bilen och se vad som händer i framtiden med den. Ja, just det. Spännande. Mm. Så köparen är garanterad mycket medieutrymme i tidningen Klassiker. Om man vill. Det är inget krav. Inget krav, men det var väldigt roligt att få fortsätta följa det. Ja. Tusen tack!